natt så står på så att jag inte kommer åt elden och inte skymmer er för mycket, så ja. Hej, jag heter alltså Fredrik och är prost i Leksand och också över Falun nu som en tid faktiskt. Så därför är jag här. Biskop Thomas Söderberg, han kunde inte komma idag, så då skickar han sin prost, och det är alltså jag. Och ni sjöng ju så fint här nu om Jesus som barnens vän. Men ni hade också med att Jesus var ju faktiskt först i Marias mage, eller hur? Och Maria är ju naturligtvis också barnens vän. Och idag ska vi prata lite särskilt om Maria. Det är idag den fjärde söndagen i advent. Så firar vi en alldeles särskild Maria-dag. Och det har vi faktiskt inte gjort mer än i ungefär 26 år är det faktiskt. I Svenska kyrkan så har vi varit lite rädda för Maria, eller varit lite försiktiga med Maria ända sedan 1500-talet, då vi blev lutheraner. Och kyndelsmässodagen, den här ljusfesten, den har funnits länge. Och också Jungfru Marie bebådelsedag, som sen blev, har blivit Waffeldagen, Waffel vår fru. Och med den här söndagen, fjärde advent, det dröjde ända till 1983 innan vi fick den. Alldeles efter den här predikan så ska vi sjunga en speciell Maria psalm nummer 480, Var hälsad Herrens moder. Och den bygger på den gamla medeltida hymnen Salve Regina. Och det var en psalmförfattare som heter Bo Setterlind som bearbetade den. Och det var faktiskt en hel del tuffa diskussioner i kyrkomötet och så innan den blev godkänd och kom in i Svenska psalmboken 1986. Idag så är den psalmen självklar och ingen funderar över varför den inte skulle vara där. Det är faktiskt så att som svenskkyrkliga lutheraner så behöver vi inte vara ett dugg rädda för Maria. Maria är ju Jesu mor och hon pekar på Jesus, julens centrum. Oftast när vi ser på bilder av Maria, vi har ju faktiskt en väldigt fin Maria där med magen i vädret där borta i julklubban. Ni har säkert sett den, va? Jag bara tittar på den alldeles nyss, jättefin Maria. Och när vi ser på bilder liksom bara på Maria så här, då ser man väldigt ofta att Maria håller Jesus barnet i sin famn. Så här på vissa ikoner, eller vi kan se att Maria håller fram Jesus barnet ordentligt. Det gör hon faktiskt i Hofors kyrka där jag var präst för länge sedan. Där fick jag en Maria-skulptur som verkligen håller fram Jesus barnet, en riktigt fin sak. Och då, så hon som gjorde den här skulpturen, hon hade ett bibelord som tema då. Han är den osynlige gudens avbild som alltså Maria bär fram. Den här Maria-söndagen förstår jag är alldeles speciell för er här i Sankt Örjans kapell och i Fader Kristine församling. Och särskilt för er som bor närmast här. Det är sista söndagen som det firas gudstjänst här. Och som jag då, som prost i Nedansiljan och Fader kontrakt på biskopens uppdrag, har fått uppdrag att ta ur bruk. Och nu är det som det är, och då kan det faktiskt passa det riktigt bra att göra det fjärde söndagen i advent. När vi tänker på Maria, som ju alldeles innan hon skulle föda, då fick hon sätta sig på en åsna, och det ser ni också på åsna där borta från era krubba här. Va? Och vet ni att hon fick faktiskt sitta på den där åsnan, och man gick i 17 mil här mellan Nasaret och Betlehem. 17 mil och sitta på en åsna så här med och alldeles strax ska föda. Inte undra på att det blev bråttom när hon kom fram till Betlehem. Jag är säker på att vattnet gick på syrestampen där. Så att det gällde att skynda på så att de kunde ta fram att vara snabbt och elegant. Med hjälp av Maria så kan vi faktiskt tänka på att kyrkan är alltid på väg.
alltid finns. Men vilka lokaler som man firar gudstjänst i och hur man organiserar församlingar, det kan vara olika från århundrade till århundrade. En sak är alldeles glasklar. Att Gud finns, bryr sig om oss människor, vill att vi ska mötas till gudstjänst, till tjänst åt varandra. Ett av orden för kyrka är ecclesia. Ecclesia, det är grekiska. Och det betyder kallas för att samla. Kallas för att samla. Samlas, och man gör det till tjänst. Att hjälpas åt diakoni för andra. Tittar vi på det här med gudstjänstrum, så har vi allt ifrån enkla tält till stora stenkyrkor, olika katedraler och olika saker. Men alla byggnader och all organisation är provisorisk och måste tjäna trons centrum. Jesus, Gud, Jesus, den helige Ande, och hur vi får hjälp att leva goda liv i enlighet med Guds vilja. Och det ser man till exempel på er som sjunger. Det är sången som är viktiga, och det finns möjlighet att sjunga i andra lokaler, i andra kyrkor på olika sätt. Lika bra som vi gör här. Och då är det så bra med dagens evangelium, där ängeln säger till Maria: var inte rädd, du har funnit nåd inför Gud. Det är som ängeln säger till oss här idag: var inte rädda. Församlingen, kyrkan, står inte och faller med den här byggnaden. Kyrkan och tron har en framtid här, men uttrycksformerna kan bli annorlunda. Men uppdraget är fortfarande detsamma. Gå ut, gör alla folk till mina lärjungar och döp dem i Faderns och Sonens och Helige namn. Och då kommer jag till tre väldigt korta punkter som en slags sammanfattning av evangeliet. Det första: vi är kallade i dopet. Vi har ett uppdrag från Gud att förverkliga hans vilja med våra liv. Till det får vi kunskap genom Bibeln, sammanfattande bergspredikan, och några huvudbegrepp kan vara fred, försoning, barmhärtighet, solidaritet. Den andra punkten: Maria, när hon fick sin kallelse, hon var ängslig och tvekade inför det stora uppdraget. Det kan vi också vara inför vårt uppdrag. Hur kan väl jag? Hur kan Gud ha användning för mig som inte har så mycket att komma med? Jesu budskap är glasklart: var inte rädd, jag behöver dig. Hur ska detta ske, undrar Maria, liksom vi ofta också. Helige Ande ska komma över dig. Helige Ande, det är Jesus hos oss nu. Gud som verkar idag, en osynlig kraft som hjälper oss. Inspiration som gör att vi orkar engagera oss utöver det vanliga. Hur får vi det? Det finns en väldigt fin psalm i psalmboken. Den gamla Jesus från Nasaret som slutar så här: öppna ditt hjärta i bön och bot. Upplåt vårt hemligt rum. Red dig att taga Guds sorg emot. Himmelriket är nära. Det är det det handlar om. Så gjorde Maria. Och så får vi göra. Och vet ni det allra sista som jag inte kan låta bli och berätta för er? Det är att förra söndagen, då var säkert några av er Lucia, va? Här var Lucia. Eller hur? Vet ni att jag har funderat mycket över: hur kan det komma sig att Lucia är så stark i Sverige? Det är så speciellt i Sverige. Var vi kommer och man utom. Jag har gått utomlands några år också. Och Lucia samlar liksom massor av folk. Vet ni att när jag var präst i Värmland, då fanns det där en hembygdsforskare som faktiskt skrev en artikel om just Marias väg tillbaka. Och där han tillsammans med några andra forskare sett att det finns tydliga trådar mellan den Maria-fromhet i västra Sverige som överlevde i stugorna. När man inte, så att säga, fick, när Maria togs bort från kyrkorna i reformationen, så fortsatte den här folkliga fromheten Maria i stugorna, och man liksom neg framför den tomma platsen där Maria inte längre var. Men Maria, hon hade ju, så att säga, hon hade ju en gloria, och då satte man Tomas husets unga dotter och satte ljus på hennes hår,
Och